Följande inslag presenteras av Svenska Golfförbundet, www.golf.se, Hisingens Golfcenter, målträning när den är som bäst, golfsweden.com med över 300 golf-, spa- och konferenspaket till attraktiva priser. Då har vi precis avslutat den första upplagan av Göteborg Golf Cup. Hur känns det just nu? Ja, det känns väldigt skönt att det är lyckligt genomfört och det har fungerat väldigt bra. Nästan över förväntan. Om du kan sammanfatta veckan med några råd, hur skulle det vara? Ja, först så hade vi planerat det för 32 eller om eventuellt 64 lag och det blev 32 eller knappt nästan. Lite grann under 32, men det var ganska utmärkt för att då fick vi inte för mycket lag och för mycket spelare och för mycket att hålla reda på. Så på den punkten blev det, tycker jag, väldigt bra. Vädret är ju en viktig faktor. Vi har haft en fantastisk tur. Visserligen regnade lite i natt, så att det var svårt att hantera framförallt spelförhållanden här på Sankt Jörgen. Men vetskapen om att banorna i Kungsbacka har varit avstängda idag, så är vi väldigt lyckliga. Vi var ju också undrande till om spelformen 9 hål matchspel skulle uppskattas av ungdomarna. Vi har ju då ett lag med 8 man, varav 6 spelare varje omgång. Och det har varit över förväntan. Det är jättekul att de har tyckt det är bra. Och den speciella lilla grejen med straffar på putting green, eller avgörande då med puttningar, den har varit väldigt bra. Det blir så nervöst, alltså det blir så mycket nerv och hela lagen och mycket publik. Den tycker vi är jättespännande att utveckla lite grann. Vad har ni lärt er av den här första upplagan som ni kan ta med er till nästa? Vi skickar ut inbjudningar lite sent, vilket betyder att de som ska åka långt och övernatta, de behöver kunna budgetera i tid. Så att vi måste ju börja med det här till nästa år, redan nu i september. Och inte som förut i januari. Sen kan vi hända att definitiva inbjudningar skickar vi i januari, februari. Men, och det gäller sponsorer också. Komma till sponsorer i december med en bra idé. Och få väldigt bra respons. Men pengarna, de är ju tyvärr slut för det här året. Så sponsorer behöver vi också jaga på redan nu i september. Det är väl, tycker jag, de viktiga bitarna. Spelformen. Upplägget med banor och allt det gäller bara att fila lite på det och se hur mycket vi behöver till nästa år. Hur många banor och hur mycket som går åt för att genomföra det hela. Going in home.